Det här är dansbandets historia i P4. Jag välkomnar då till dansbandets historia. Här finns Fredrik Rahlstrand och han som kan allt om det här egentligen, Lasse Lindell. Tackar. Du, det här är första programmet och jag tycker att det känns stabilt att det första dansbandet vi ska prata om har ett Z i sig. Ja, så är det. I förnamnet till och med. Ja, just det. Varför är det här med Z? Ska vi reda ut det? Var kommer det ifrån i alla dansbandsnamn? Ja, sägerna säger ju att Lasse Stefans en gång i tiden hade en spelning i Enköping, vill jag menas att det var. Och det var slut på S:en, så att det blev ett Z istället. Han, vaktmästaren där, hade inte tillräckligt många S att sätta upp på väggen. Och det sättet att vi ska få stifta bekantskap med i det här programmet, det tillhör? Det tillhör Falkenbergs stoltheter Mats Blads. Två utav dem är här om en liten stund, eller hur? Stämmer bra det. Kapellmästare och den som faktiskt har varit med längst i bandet utav de bandmedlemmar som finns nu, Lolo Karlsson. Mm. Först! Lasse listar. Ja, precis. Lasse listar tre stycken utav de största hitsen med Mats Blads. Var det svårt att välja? Både ja och nej kan jag säga, men efter moget övervägande och funderande så har jag bestämt mig för tre stycken i alla fall. Ja, vi börjar med? Vi börjar med Ljus och värme, och som spelas idag av många dansband faktiskt, men som kanske inte många vet så var det Mats Blads som var de första som spelade den på svenska översatt. Så här låter den. Ljus och värme med Mats Blads alltså. Det är en cover alltså. Ja, stämmer bra. Det är en norsk låt från början. Ljus och värme. Mm. Och hur populär är den här hos fansen? Den är väldigt populär. Den får de nästan spela varje kväll. Och som jag sa så är det många andra dansband som också spelar den här covern. Så det är en väldigt välkänd låt bland dansbandsälskare. Nu till en låt som har en väldigt fin titel måste man säga. Verkligen, verkligen. Det låter nästan som en sån man ska använda på bröllop eller något sånt där. Ja. Vid Silverforsens strand har du valt ut. Varför då? Ja, det har jag gjort för att det är den låt som har legat längst på svensktoppen för Mats Blads vidkommande. 31 veckor när man bestämt 1996. Låten gavs ut 95, men på våren 96 då så låg den på svensktoppen i 31 veckor. Men den lyckades aldrig pallas upp till första platsen, utan andra platsen blev maximalt. Men det är nog så gott tycker jag för den här fina låten. Nu är allting så förändrat, där som litet barn jag bott. Borta är den röda stugan, den är nu ett minne blott. Med de grönskan ut i dalen kan jag söka mig ibland, då jag vandrar längs med stigen ner till Silver. Ja, den var fin. Den kan man väl använda på bröllop? Absolut. Det är en mycket vacker låt. Och den sista låten du har valt ut, Lasse, det är en låt skriven av en mycket känd figur i dansbands-Sverige. Absolut, och framförallt kanske i Mats Blad. Han var ju där 91-04 och heter Paul Salin, kanske mer känd som Paul Paljett för de som inte är riktigt insatta i dansbandsbranschen. Men han hade ju många strängar på sin lyra. Bland annat den här låten då som heter I mitt lilla krypin. Vill du följa med mig? Jag vill du blir min.
Mitt lilla kryp in med Mats Blads. Ja, han kan även skriva alltså, Paul Sahlin. Absolut, han har skrivit väldigt många låtar, väldigt många låtar. Många är lite snabbare och många är lugnare foxtrot-låtar. En del med glädje och en del med lite sorg. Så att han är väldigt, väldigt allround måste jag säga. Den sjöngs av den sångare som numera är i bandet sedan 2010. Conny Nilsson, för detta Erik Lim, som kanske mest känd från Bert Idos orkestern. Han sjöng duett med Lotta Engberg i filmen Black Jack. Från din otroliga kunskap så ska vi nu fortsätta att ösa ur denna källa när vi nu har tagit fram den här. Checklistan. Vi ska få lära oss lite mer nu om Mats Blads när jag har tagit fram checklistan. Vi börjar med musiken. Kan man beskriva deras musik på något speciellt sätt? Alltså? Ja, det kan man göra. Det är riktigt, riktigt traditionell dansbandsmusik. När den är som bäst måste jag säga. Och saxofon måste vara med, va? Absolut. Saxofonisten idag då, Håkan Nordling. Fantastiskt duktig kille. Han spelar inte bara saxofon, även klarinett och gitarr. Och jag tror mig veta att man kan sätta praktiskt taget vilket instrument i handen på honom som helst och han spelar på det. Kläderna då? Vad säger du om dem? Ja, där kan man nog säga att Mats Blads genom åren har haft en väldigt stilren klädsel. Inte de här utsvängda gulblå prickiga byxorna, utan det har varit snyggt och stilmässigt. Alltså. Kostym, kavaj, slips. Ja, klassiskt och mycket stiligt faktiskt. Och jag vet att de är väldigt stolta över sina nuvarande kläder. Vi måste prata med Niklas och Lolo om det om en liten stund här, känner jag. Okej Lasse, namnet då? Mats Blads. Hur kom man fram till det? Ja, det låter kanske lite konstigt, men det kommer ursprungligen ur originalorkestern för det här bandet som jag vet att du älskar namnet på, Sean Torgnys. Sean Torgnys. Ja, precis. Det är fantastiskt. Ja, det är helt fantastiskt. Men 1969 så var det någon form av sån här orkestersammanslutning eller forum eller vad man ska kalla för i Falkenberg. Då bytte man namn till Mats Blads. Och anledningen var ju då att man skulle bland annat ge ut sin första skiva inför det här orkesterforumet. Så att, ja. Jag röstar ju på att de ska ta tillbaka Sean Torgnys. Vidare nu till musikalisk kompetens för det här bandet. Ja, det har ju varit 100% från början kan man säga. Mats Persson då som var med på kompgitarr här var en duktig kille. Sen kom Göran Lindberg som sångare, Paul Sahlin och sen Göran Lindberg igen och sen nu är det Conny Nilsson. Och jag vill nog framhäva att Conny Nilsson och Göran Lindberg är topp 3-4 i Sverige genom tiderna som sångare. Så att de har varit väl förberedda med sångare i Mats Blads. Wow! Dansen! De som vill dansa till det här. Ja, det är ju kan man säga mogen publik. Det har blivit lite yngre också nu på senare tid. För att Mats Blads då, liksom många andra band kanske försöker bli lite snabbare och tuffare i de här snabba bugglåtarna som de har. Och, varför är det så? Ja, alltså det var ju en stund då när antal besökare då gick ner lite grann i antal. Och då kanske man som band måste kanske inte ändra sin repertoar helt och hållet, men kanske vissa låtar att man kör lite mer upptempo och såna här saker. Och det har de gjort nu på de senaste CD-skivorna de har gett ut. Så är det några stycken där jag personligen har reagerat, oj jaha, med Mats Blads. Men sen när man har lyssnat på det ett par gånger, då låter det låter riktigt bra. Men det är inte det här riktiga som man är van vid. Nästa punkt på checklistan är publiken. Hänger den med den här mogen bandet till lite äldre publik då? Ja, alltså i och med att de här banden har funnits så länge. Vi blir ju äldre. Det är ju naturligt. Och jag tror att just Mats Blads, de har ju haft, i och med att de har hållit på så länge, så har de haft den här trogna publiken. Och jag kan nog säga att det kommer nytt hela tiden också. Det kommer nya lyssnare och man ser ju när man är ute och dansar att det blir, publiken blir lite yngre också på sina håll. Men sen finns det den här trogna skaran som alltid kommer att lyssna på Mats Blads. Och som jag sa förut, man vet vad man får. Det är kvalitet och det är liksom, de levererar. Tack Lasse, då vet vi lite mer om det här bandet. Du, att de här stämmer från Halland, det är vanligt höll jag på att säga. Kommer det många band just därifrån? Nej, det gör det nog inte faktiskt. Halland är ju ett litet avlångt smalt landskap där. Men att, det är klart att det har ju funnits många lokala band som har spelat där genom åren. Men Mats Blads påstår jag nog är det största. Det här är dansbandets historia i P4. Äntligen är ni här, Mats Blads, Niklas Åhlén och Lolo Karlsson. Välkomna.
Tack, tack, tack. Tack så mycket. Ska vi börja, Lasse, med en fråga? Liksom, av alla dansband då som finns, det är ju ganska många. Vad är det som gör just er så framgångsrika, skulle du säga, Niklas? Vi är ju fantastiskt vackra att se på. Ja, det måste vara det. Ja, det är därför vi är med i radio. Ja. Nej, jag vet inte. Vi har väl hållit fast vid vår stil i alla år. Och inte hållit på och experimenterat och krånglat så folk vet vad de får. Det kan väl vara en anledning, tror jag. Är det viktigt, Lollo, det där? Absolut. Folk som kommer och dansar och lyssnar till oss och lyssnar på skivorna, de ska veta direkt att detta är Mats Blad. Det ska inte vara någon tvekan alls. Både vad gäller musiken och kläder och allting annat. Det hör ihop allting, så vi har en helhet som vi jobbar väldigt starkt med. Och du, Lasse, som är ute på dansbanorna, stämmer det alltså? Absolut, absolut. Det hör man väldigt ofta när man går på dans till Mats Blad, så att det här är kvalitet, folk vet vad de får. Och ja, de håller sin stil och har gjort det i många, många år. Du var inne på någonting, Lollo, här med kläderna. Mm. Det är viktigt alltså. Ja, det är det. Framförallt den kvinnliga delen då, de tycker ju mycket om detta, va? Och nu på senaste serien här så har vi faktiskt anlitat en liten expert på just det här med att få lite extra utstyrsel på kläderna. Behöver ni det? Ja, det är därför. Det har blivit lite bling-bling på kavajslagen och på skjortkragarna och sådär. Och vi har redan nu börjat använda kläderna och fått väldigt mycket respons på detta. Ovanligt mycket och jättekonstigt. För oss så är det kanske lite bara några stjärnor på kavajslaget, men många tycker liksom, vad härligt och vad kul att det liksom blir lite extra då, va? Ni har ju hållit på så många år, så många decennier. Alltså, vad är det liksom största och roligaste som har hänt ert band, tycker ni? Oj, oj, oj. Vi får fråga Lollo, han har varit med längst i Massbladet av de här två. Ja, jag har varit 87. 87 började. Jag gjorde min första spelning faktiskt 84, så i år så är det 30-årsjubileum på sen första giget. Så. Ja, alltså det här med Svensktoppen har ju styrt på 80-90-talet, var det ju jätteviktigt. Där var man ju med kontinuerligt. Tyvärr så är det inte så himla lätt att komma där nu, den vägen. Men just den här marknadsföringen med Svensktoppen, och även för våran del så var det här med bussar. Vi var ju först i Sverige, tror jag faktiskt, med att köpa en inredd orkesterbuss. Jaha. Som också blev en fantastisk snackis, både i media och bland folk. Liksom. Åh, herregud, bor ni i den? Och sådär, va? Och sen dess har vi ju då liksom, ja, kontinuerligt köpt upp bussar, eller ja, köpt bussar så att, och bott i dem, och det har också varit en snackis genom åren. Hur länge kan ni hålla igång och spela i Mats Blad? Alltså, så länge vi tycker det är roligt, och det tycker vi framförallt nu, tycker jag. Jag har spelat i snart 30 år, jag tycker det är skojigast på jättelänge. Så det var klart, förr i tiden så var det lite, då fick vi guldskivor och sånt där på 80-talet och sånt där. Men det är svårt att få nu, men just känslan av att spela och responsen och det här gänget som vi har nu, det är så himla gött alltså. Då kommer ju osökt in på det här med spelandet. Hur många speldagar har ni per år? Ligger runt 140 som det är nu. Plus resdagar. Ja, ja. Mm. Och sen får man ju så mycket respons. Alltså de här 4 timmarna på scenen, det är ju värt hur mycket som helst. Man kan ju slita, ursäkta ordet, röven av sig för att få den här liksom publikkontakten och känslan av att man har ett härligt jobb faktiskt. Och nu nya kavajer också. Ja, med bling-bling på. Med bling-bling på. Lasse, när dansar du till Mats Blad nästa gång? Det kommer jag faktiskt göra inom en vecka faktiskt. Mm. Så att det ska bli trevligt. Niklas Åhlén, Lollo Karlsson från Mats Blad. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Tack själv. Vi ska fixa också så att ni får spela in en stafettfråga. För det ska vi också ha i den här serien Dansbandets historia. Niklas och Lollo ska få spela in en fråga till vem då? Det blir vår nästa gäst i den här programserien. Och det är ingen mindre än Christer Sjögren som ska komma hit och gästa oss. Denna gigant. Vikingarna i nästa program. Missa inte det. Lyssna på det här och andra avsnitt av Dansbandets historia på sverigesradio.se. Producent Fredrik Rahlstrand.